Du, Martin Nilsson heter du. Mm. Uppväxt i Täby. På 90-talet. Ja. En era av ordvitsar, tänker jag. Ja. Hände det att någon drog det här skämtet om 2 tomater som var ute och gick? Ja, gud ja. Jo, men det känner man ju. Den ena blir överkörd och den andra säger Kom igen nu, ketchup, så går kom vi. ketchup så går vi. Ja. Var du today years old när du nu får inse att det är ju en ordvits som egentligen har, som man ska egentligen dra på engelska? För då makes den sense. Come on, catch up. Ketchup alltså. Ja, catch up. Ja. Ja, nej, ja, det är verkligen today years old. Du visste inte det, eller hur? Nej. Nej, så härligt att folkbilda. Ja, tack. Och det är vad vi ska göra idag, catch up. Fan. Ja, Du, Martin Nilsson, och jag som heter Joakim Rönning. För vi har ju haft en podd tidigare. det har vi haft. Kommer du ihåg det? Det kommer jag verkligen ihåg. Jag har suttit och tänkt också. Det var ju ett tag sedan vi... Innan vi startade upp en ny podd vi gör nu alltså. Ja, Vill du ha till med? det har ju gått flera år. Ja. Och jag vill att den här podden ska vara kanske lite motsatt med vad du höll på med nyss. Jag vill att den ska vara liksom tydlig, transparent och trevlig. Många T. Okej. Ja. Ja. Du har suttit och tänkt på din kammare och kommit fram till tydlig, trevlig och transparent. Ja, men nej, men jag känner... Det lockar ju verkligen till lyssning när vi ska sälja in podden. Ja. Nej, men jag känner så här att vi har fått ett blankt blad. Det har vi fått. Och nu ska vi göra det bra. Ja. Vi hade ju den här podcasten förut då, Follow the Money. Vi gjorde nästan 200 avsnitt. Men fram till 2023, från 2019 någonstans. Jag vill ha de värdeorden liksom. Ja, det vill nog inte jag. Men, har du tänkt något bättre? Ja, och min sida har ju tyckt att det varit skönt att nu få liksom avlägsna ett frågetecken här de senaste veckorna när vi har försökt liksom trappa upp lite sociala mediekampanjen kring att det kommer en ny podd. Aha. Och liksom få ta bort ett gammalt frågetecken som var frågetecknet i den sista rubriken på det sista Skalateater livepodd-grejen vi gjorde. Då kan jag fylla i då att sista avsnittet i den förra podden hette Live på Skalateatern : Grand Finale ? Precis, och det är ju nu effektfullt, tycker jag. Som att jag hade ju på känn då att det kunde ju inte vara slutet forever. Och det blev det ju inte. Nej, du hatar inte att slippa ha fel. Och nu visar det sig att det här frågetecknet då, det var rätt. Ja. För nu kör vi igång igen. Ja, vi gör det. I EFNs regi, men under ett helt annat namn. Med ett klart bättre namn. Aha. Som är dominoeffekten. Ja. Så vi kör igång. Finns det något att prata om då? Sen vi sågs. Om det har hänt något de senaste 3 åren, 2,5 åren. Som har haft någon påverkan på ekonomin. Det gick kanske inte alldeles blankt. Det är det ju inte. Nej, det är det inte. Det har hänt en del. Och det är ju bra för oss att det har det. Det är mycket med, tycker jag, senaste 2,5 åren med Trump. Ja, det är det ju. Framförallt kanske senaste drygt året. För nu har han ju suttit där ett tag. Och det är lite väl mycket han kanske, kan jag tycka. We also took the Gulf of Mexico and now it's the Gulf of America. I was going to call it the Gulf of Trump, but I thought that I would be killed if I did that. I wanted to do it. I wanted to. My people worked so hard. How far are you willing to go to acquire Greenland? You'll find out. Och känslan är väl ändå att han nu måste sträcka ut sig rätt mycket för att få någon effekt på det han gör. För liksom jaga upp samma förfäran. Man måste ta i. Och liksom för att få den här reaktionen som han fick av oss för något år sedan. Eller förra vändan då. När han pratade om att köpa Grönland snarare än att invadera Grönland. Ja, exakt. Till exempel det. Och det liksom trappas upp. Och det som då för 10 år sedan var en global nyhet, det liksom räcker ju ingenstans nu. Det blir lite surr bara. Och så försvinner det ut i bruset och ingen bäring alls. Så vi har ju liksom byggt en toleransnivå mot honom. För honom. Vi har blivit luttrade. Ja, och nu när Trump då är i sitt allra mäktigaste dessutom, för det är ju ingen som... Alltså, det finns inga tyglar från kongressen egentligen.
Han har ju båda kamrarna där. Och det är ju hans andra varv i manegen, så han har ju liksom ingen anledning att hålla tillbaka heller. Han behöver inte bli omvald och så här. Och samtidigt så har han ju gjort till en folksport att skippa det här med lagen. Som många av de här globala tullarna, tänker du? Ja, till exempel då. Alltså han gör ju saker som alla är väl egentligen överens om att det här får han inte göra egentligen. Och det är liksom finns en hake med det här, och det är ju att det tar tid att befästa om det är legalt eller illegalt, eftersom att det är så kreativa grejer. Det är tusentals olika pågående utredningar. Och det tar tid att nå avgöranden i högsta domstolen först och främst då. Som då med tullarna till exempel, tänker jag allra mest om kanske. Och de ska ju få ett avgörande här någon gång i vår. Men om de förväntas ju skjutas ner. Och om de skjuts ner, då har man ju ändå flaggat för redan nu att det kommer ju bara ersättas med en ny nödlagsgrej. Så att det kommer fortsätta vara tullar ändå. Så, ja. Vita huset skulle hitta på något nytt helt enkelt. Ja. Men det här kan ju inte fortsätta för evigt ändå. För idag ska vi ändå prata om att vi nu närmar oss, eller har passerat, vet inte, peak Trump. Peak Trump, ja. Vad är det då? Vi frågar oss det. Ja, men det handlar väl om det här som du pratade om i inledningen. Att det behövs en högre dos för att få samma genomslag som tidigare. Att vi har blivit luttrade. Och att i och med att den här toleransen har ökat så måste utspelen hela tiden bli större, mer dramatiska och mer gränsöverskridande för att ge oss samma genomslag. Vi är vana lite vid en konstant ökande antydd osäkerhet. Om man, kan man säga så. Normalitet har blivit lite exotiskt. Ja, normalitet har blivit exotiskt. Och att vår normalitet är istället att vara lite nervösa. Och på då en finansmarknad, om man ska dra det dit, som brukar gilla normalitet, alltså att det finns några ramar för vad man skulle kunna förvänta sig på ett någorlunda trovärdigt sätt, så har vi då alltså kanske låtit oss luras in i att det tillståndet även gäller under Trumps andra mandatperiod här. Och numer så är det ju inte ens särskilt, det är inte ens originellt att säga att Trump har en medveten strategi kring att vara lynnig och skapa osäkerhet för att få sin vilja igenom. Ja, och det var ju väldigt mycket om det här i samband med Venezuela, Grönland, gisslet där. En liten episod, får man ju säga. En liten brytpunkt för de globala relationerna. Här i början på 2026, när det ju blev jättetydligt hur liksom snett man går som analytiker om man försöker inordna Trump i någon sorts traditionell politisk analys som man gör överlag liksom, när det händer grejer. Och att liksom, det finns en ideologi bakom hela tiden. Det finns kanske någon grå eminens som styr i kulisserna hur allting ska ske, ska liksom gå av stapeln. Och det finns ett säkerhetsetablissemang som allting vilar på, som drar i trådarna. Eller något. Och att allt handlar om olja eller sällsynta jordartsmetaller det är ju det senaste, att allting handlar om sällsynta jordartsmetaller hela tiden. Jag förstår vad du menar. Men är det inte så också då? Jo, det är ju det, absolut, allt det här. Men det är just att det inte bara är det ena eller det andra. Och om vi tar då Grönlands och Venezuela-krånglet, det blev ju då julafton för enögda analyser, för man kan ju gå in i det från så himla många olika håll. Och att det har funnits som en fobi för att försöka sätta allt i större sammanhang. Och då är det ju jävla tur att det skapas en ny podd som heter Dominoeffekten, som tänkte sig att börja liksom greja med såna här grejer. Ja. Självförhärligande. Ja. Men det här går väl alltid igen. Alltså, jag tycker också att det måste finnas en tydlighet i analyser. Alltså det var ganska elakt att säga att det var julafton för enögda analyser. Alltså det kan också ofta bli för mycket. En trevlighet också. Ja, trevlighet och tydlighet. Ja, exakt. Transparens. Ja. Det menar jag. Om man säger att det beror på en blandning av alla orsaker, då säger man ju ingenting, eller? Nej, det är säkert. Här hamnar också silver och guld och bitcoin-raset också, tycker jag. Vi kanske kan komma in på det senare. Ja, kanske. Tänker jag, att det kom för tidigt där. Ja. Men julafton för enögda analyser, säger du. Ja. Var det därför du skrev då
Vad är det? Tre uppslag? 15 000 tecken kanske? Ja, det var ungefär 15 000 tecken. Om världsordning. Det säger ju inte folk som jobbar utanför media någonting, eller skrivande media någonting. Men det är jättelångt. Du skrev om då världsordning och Trump och Grönland och Venezuela och Iran i Finansmagasinet där du skriver i samband med det här. Ja, vad ska jag säga? Det bidrog att jag hade den inställningen att här får man ju attackera från flera håll samtidigt, och då blir det 3 uppslag i ett magasin. Ja, och hade du då den ilskan mot enögda analyser? Men den ödmjuka ilskan mot enögda analyser. För att du tycker istället att det är, vadå? Det är kaosteori. Ja, det är precis vad det är. Det är kaos. Och det finns liksom en oerhörd övertro på att det alltid bara beror på en enda sak vid en given tidpunkt. Alltså när det kommer till Trump då. Att, ja, men som jag sa, alltså det grundläggande idé bakom kulisserna, en grå eminens, ett säkerhetsetablissemang, en specifik fråga som ska bara lösas med olja eller sällsynta jordartsmetaller eller vad det nu är då. Och allt det här kan ju absolut vara jättebra och viktigt att kartlägga, men det är ju bara en bit av pusslet liksom. Men det finns ingen enskild faktor som förklarar allt, alltid. Kan du inte använda det här utrymmet vi har nu då? Och berätta om några faktorer som du har vägt in längs vägen. Och då om vi pratar om hela vägen från tillbaka, alltså när Trump-administrationen tillträdde för ett drygt år sedan i början på 2025, så någon som jag har försökt bidra till att liksom klara ut till att börja med den här oerhörda ryssvurmen som ju kom tillbaka in i Vita huset, och alla förfärades över hur kan det vara så här, och nu hade vi ett Ukraina-krig på halsen också, så det blev ju värre effekter än det hade varit tidigare då, när det bara var mest konstigt liksom. Så jag liksom gjorde nedslag om Steve Bannon och hans ryske motsvarighet Alexander Dugin. Alltså de som brukar kallas för ideologerna i Vita huset respektive Kreml. Och i alla fall i grunden då ideologerna bakom de ideologier, eller vad man ska kalla det, som styr USA och Ryssland nu då. Och de vilar ju på någon sorts liksom gemensam värdegrund via traditionalism, och då en förklaring går att hitta där till hur populister liksom på olika sidor av det politiska spektrat kan hitta varandra och ha gemensamma, ska man säga, poänger eller liksom gemensamma mål, och slår sina påsar ihop liksom av den anledningen. Och sen så det här med sällsynta jordartsmetaller och kritiska mineraler som ju är liksom en viktig länk i världsekonomin, men att sällsynta jordartsmetaller är inte sällsynta och kritiska mineraler är inte kritiska, kan man argumentera. Sen så har vi frågan om att det inte är en naturlag att Europa ska vara utan försvar, utan helt underställt USA och USAs liksom kärnvapenparaply och allt vad det här. Men samtidigt då att vi faktiskt är helt beroende i nuläget av amerikansk underrättelsetjänst och signalspaning då först och främst, för att inte gå under i ett krig mot Ryssland i närtid. Viktigt att resonera kring när man analyserar. Så det är ju för många variabler för att det inte ska vara kaosteoretiskt. Och det finns en övertro på att det liksom det går att reda ut det här med hjälp av någon sorts kritisk analys när det inte gör det. Det är liksom en belagd sak att man ofta övertolkar samordningen mellan alla de här olika variablerna, eller samordningen i de här alla olika variablerna. Det är liksom, det faller ut någonting av en massa beslut snarare. Just det, det var det jag tänkte att du nämnde nu, ett par olika faktorer. Du nämnde men från ideologin med både Bannon och Dugin, och du nämnde olika slagfält, alltså kritiska mineraler eller kan man kalla det. Men ställen där man tampas. Men en nyckel i de olika faktorerna är att de måste ju förhålla sig till varandra. Och det gör att det blir ganska många olika utfallsmöjligheter. Ja, okej. Vad tänkte du att det blir? Jag tänkte att det kanske blir som en dominoeffekt. Jaha, ja, vad farligt. Men bieffekter på bieffekter, och därför har vi som en ändlös källa att ösa ur också. Ja, det har vi.
det har vi och det är ju bra för oss. För när man skalar upp den här logiken då, för nu gjorde vi bara ett litet neddyk, när man skalar upp den logiken till en hel världsordning, ett ord som kommit lite grann på modet kanske, eller? Lite grann. Ja. Då handlar det om att hela systemet istället blir osäkert ju. Ja. Alltså det är befolkningar, det är regeringar, det är centralbanker, har du tänkt på dem ens? Och investerare. Och alla måste plötsligt då börja ta hänsyn till den här nya premissen som är att spelplanen håller väl på att ändras under matchens gång. Regelboken också. Det är kaosteori, precis. Ja. Och det här liksom, det blir ju volatilitetens moder. Ja. Alltså, då är inte bara som ett finansord, som ju sådana som du gillar att slänga sig med. Utan nästan som en tidsanda. Där liksom allt, alltså hela kulturen inom och utanför ekonomin och politiken liksom rör sig med, vad heter det, större slagstyrka. I större kast än vad det har gjort. Det svänger. Vad det gör, ja, det svänger. Ja, men nu tycker jag att vi, eller du kanske, ska förklara lite om vad som händer i kapitalet när det blir så här som det har blivit. Ta ner det på jorden utan såna där ord. Jag ska bara ta en klunk kaffe. Ja. Nej, men det förstår jag att du vill. Jag tycker det är viktigt att säga, när du pratar om den här kaosteorin, är det viktigt att säga att volatilitet i sig ju inte är ondskefullt. Utan det fyller ett syfte och ibland så behöver system förändras och då kan det kosta volatilitet. Det kan kosta på såna här svängningar. När gamla förhållningssätt då ersätts med nya och då får marknaderna hantera rörelse. Och det ska de kunna göra och det gör de hela tiden. Det de har svårt med är snarare när det blir rörelse, när det blir svängningar, men man ser liksom inte någon enhällig riktning på det. Man vet inte vart det ska ta vägen på lite längre sikt. Och då kan man ju, tycker jag, ta fasta på det här att vi är i ett läge nu där det är så att regler ändras mitt i matchen och regelboken skrivs om medan spelet spelar, som du sa. När du liksom inte ens vet vilket regelverk som gäller om 6 månader, då undrar du vad som händer på kapitalmarknaden. Ja, då börjar kapital bete sig mer defensivt än vad man egentligen kanske hade gjort från början. Just det. Alltså det finns ju så att man kan ta en defensiv position för att det stormar mycket nu. Det blir en strukturomvandling, men det blir en defensiv position. Det blir liksom exponentiellt mer defensivt när man inte ens kan lita på att Grönland ska bli invaderat. Alltså plötsligt, alltså, alla trodde det ett tag. På något sätt så hade man liksom mötts av faktumet att säga, okej, nej men nu kommer Grönland bli invaderat. Ja, nu kommer det eskalera åt det hållet. Men det som vi inte är med på är att det dras tillbaks hela tiden. Men om man då ska parkera sina pengar i världens, alltså vart är det allra säkrast att lägga sina pengar då? Ja, men historiskt sett så, här kan man ju tvista om, men historiskt har skyddet hetat USA. Och dollar då, som världens mest säkra och samtidigt liksom användbara, likvida tillgång. Och när man ska ha dollar då, vad gör man då? Liksom? Ja, man parkerar väl det i en statsobligation. Ja, just det. Riskfria räntan och det. Ja, men exakt. Den amerikanska 10-årsräntan brukar man kalla för riskfria räntan när man ska försöka räkna på det. Alltså gäller för den närmast då oändliga tillgången på amerikanska statsobligationer där pengar då kan parkeras för att inte riskera urholkningen av inflation, få lite liksom avkastning. Och den funktionen har kallats för en säker hamn. Alltså här kan du parkera dina pengar när spelplanen håller på att ritas om lite grann i världen. Då har det historiskt sett ut så att man slänger sina pengar i USA. Eller möjligtvis, det har funnits perioder där yen har varit en sån lite säkrare sida. Det har varit schweizerfrangen, den ser vi nu då till exempel. Men USA har alltid varit, eller i modern tid i alla fall, den ledande delen, den ledande säkra hamnen. Och det här blir då ifrågasatt nu när USAs liksom ledande institution och garant för systemet, alltså presidentadministrationen,
hur ska man säga det på ett trevligt och tydligt sätt. De agerar väldigt... Krånglar. Ja, de agerar olikt hur presidentadministrationer brukar agera. Ja, och om vi fördjupar där, vad är problemet med en presidentadministration som krånglar? Ja, det är problem i förutsägbarhet. Alltså USA har självt börjat signalera att regler är förhandlingsbara. Att det är, de har sagt att det är legitimt att utpressa och hota institutioner politiskt. Ja, men det har de ju gjort. Ja, det har de gjort nu ganska tydligt. Och att internationella åtaganden är villkorade. Det är ingen villkorslös kärlek. Och här uppstår då en förtroendekris. Och den typen av förändringar i marknaden då extremt känsliga för. Och det är ingen kollaps, ska jag säga. Det lät ju lätt dramatiskt. Lika bombastiskt som språkbruket från Vita huset har varit när jag säger att det nu är legitimt att utpressa och hota institutioner. Men det har de gjort. Men det är inte på den vägen att det har blivit en stor kollaps än. Utan det är snarare en spricka. Men det är en spricka i fundamentet för hela den finansvärld som vi känner. Alltså där dollarn i princip har varit omöjlig att ifrågasätta. Och USA som världens största ekonomi, en stabil demokrati och en kontinuerlig rättsstat som finansierar sig själv och världen via reservvalutan. När ledaren i det landet aktivt experimenterar, kan man väl säga, med den trovärdighet man har byggt upp och signalerar att det är dags att renovera systemet, då uppstår en högst intressant spänning. Ja, men nu ska vi prata om peak Trump idag ju. Då verkar det som att det här spännande liksom, dramat är på väg att ta slut. Peak Trump är i alla fall inte bara en politisk etikett utan ett ekonomiskt förhandlingsmedel, tänker jag. Och när det här då sjunker in i marknaderna så måste han ta i mer, som vi nämnde i början, och mer för att få effekt. Och desto större blir då också svängningarna runt honom. Och till slut börjar svängningarna nästan bli en egen kraft. De lever sitt eget liv när USA då kopplar ur den autopilot som funnits i systemet fram till typ 2016 när han klev på sin första mandatperiod. Där då, menar jag, en enskild amerikansk president sällan skilt sig så mycket från en annan. I alla fall vad gäller USAs systemroll som världsmakt. Där har man varit ganska förutsägbar. Ja, precis. Man har varit det och velat vara det och alla har tolkat det som att det kommer man ju vara typ under all överskådlig tid. Men så nu är det ju epokskiftande grejer här då. Samtidigt så vill jag väga in och säga att det här är ju liksom, det går ju att bilda sig en förståelse kring att USA faktiskt vill ha det här skiftet. Alltså amerikanerna faktiskt vill ha det här skiftet. Hade man inte velat det, då hade man ju inte återvalt Trump 2024, tänker jag. Men det är ju också, det sätter ju fingret på att det är en rörelse som inte går att göra ogjord. Så du menar att det liksom inte är reverserbart även om vi får en president efter nästa val? Det är inte reverserbart ens om vi skulle få demokraternas demokrat som vill ha regelbaserad världsordning och USA som varför då? moralisk världspolis. Ja, men därför att alla vet då att det här kan ju hända igen. Att det blir en kortvarig USA är tillbaka president. Alltså USA är tillbaka på världsscenen president. Nu är allt som vanligt igen. Sen så kan det gå 4 år och så blir det en ny liksom MAGA snubbe är det ju mest sannolikt som får makten igen. Och då ska allting pendla tillbaka. Och alltså det här fotbytet i den här systemskiftande utrikespolitiken med 4 års mellanrum, det blir liksom för dyrt för världen att orka med. Att man ska göra och sen, alltså man ska göra USA tillbaka till fixstjärna och sen så ska man liksom låta allting fallera och nio liksom. Systemskiftena orkar inte ens genomföras innan de ska liksom vridas tillbaka. Och det blir en oförsvarligt hög risk och kostnad för att ha det så. Du menar att de borde kanske sluta och ha val där borta? Absolut. Det finns ju många som... Nej, men det blir liksom det blir svårt att satsa på en liksom USA för evigt
väldigt riskfritt doktrin igen. När det pendlar på det här viset. Och då vill jag också igen då väga in, eller liksom säga att det är inget konstigt med det här liksom. Alltså om man tar själva riktningen som USA uppträder i, Vadå inte konstigt? Att man gått från att vara global ordningsman till att bli global mobbare, det är inte konstigt. Exakt, den riktningen är inte så outgrundlig. Man har liksom gått då från det man brukar kalla för regelbaserad världsordning, på tal om värdemodeord som vi har använt i 20 år nu, till den här lite mer inåtvända, skydda våra egna intressen, ordningen. Jag tycker det är en helt mänsklig utveckling. Varför är det inte konstigt att det skiftet skett, menar du? Ja, vi kanske får ta en kaffepaus-jingle här. Ja, jättegott. Så återkommer vi. Hörs snart. Varför, Joakim Rönning, hej. Varför är det inte konstigt att USA har vänt den så kallade regelbaserade världsordningen ryggen och blivit istället skydda våra egna intressen ordningsförespråkare? Just det. Därför att USA har ju varit på dekis ganska länge nu. Aha. Och västvärlden överlag, i alla fall i relativa termer, har man ju tappat makt till Kina ett rätt bra tag. Och det är ju dessvärre lite logiskt att stormakter på dekis blir lite så här, tänker jag. Hur då? Aggressiva mot omgivningen. Ja. Vet för alla som har träffat en skolgårdsmobbare någon gång. Ja. Det blir liksom en självbildskris när landet då dessutom tappar relativ makt och status. Och vad gör man då? Ja, det har du gett mig bilden. Så man bråkar med uppkomlingarna, kanske? Ja, eller? Precis. Vet ju alla som sett på Mitt i naturen hur Mitt i naturen? en lejonhanne reagerar på yngre uppkomlingar. En åldrad lejonhanne som har haft makten i flocken. Upplys mig här. Så kommer det yngre lejonhannar och stöter på om att nu jävlar ska vi utmana här. Då blir det finns ju bara ett sätt att liksom ta sig an de här lejonhanarna, de yngre, och det är ju att bråka med dem, och så vinner man ett tag, men liksom riktningen är ju bestämd eftersom att lejonhannen egentligen är döende. Simba kommer tillbaka starkare snart. Ja, det är ju en annan dramaturgi i den. Får gå hem och kolla på Lejonkungen. Ja, okej. Men nu i alla fall, fattar, kanske, nu är det Kina ändå som är den yngre lejonhannen. Ja, det är det. Okej. Och jag känner dig eftersom att vi har gjort podd många år förut. Och man hör liksom på tonläget att det låter som att du ska sätta det här i lite historisk kontext. Ja, men inte så jättehistoriskt. Det finns ju då det senaste skiftet liksom, som man kan hänvisa till. Det är inte alls lika dramatiskt som det här. Det var ju när Storbritannien fick liksom ge vika efter andra världskriget. Det var det ju. Ja, och det var väl kanske spektakulärt, men det var ju inget egentligt systemskifte som det skulle kunna bli. Du menar, det var inte lika dramatiskt? Nej, det är ju bara liksom kusinerna på andra sidan havet. Pratar samma språk och sådär. Ytligare, lite mer lättjefulla kanske. Men ändå liksom en kärnallierad, så det är ingen superomställning kulturellt alls. Och tittar vi nu då, när liksom utmanaren är Kina och västvärlden ska kläs av liksom, då blir det ju en större sak. Liksom betydligt större brott mot rådande det är liksom, kutym. Det är inte en lejonunge som försöker ta makten, utan det är ett vårdsvin som kommer. Jag vet inte, men det är svårare att svälja för den rådande makthavaren i alla fall. Ja, just det. Det var inte en kollaps, utan det är bara en liten spricka. Precis, vi har redan sagt det. Så det går ju mer som att se spår i den riktningen i nuläget då. Just det. Och det är inget unikt i den fas som USA är i nu, sett till liksom roll som makthavare, eller om man ska applicera det på hela västvärlden. Men den leds av USA, så att USA först och främst då. Det är mer det jag vill försöka komma fram till här. Så det är inget unikt att USA slår vilt omkring sig och är otrevlig mot allierade? Nej, och det är inte unikt att en civiliserad och förvisso segregerad men sammantaget rik
befolkning plötsligt väljer då att men nu ska vi ha en totalitär linje, eller mer totalitär linje. Vi ska stänga oss, liksom sluta oss och försvara oss mot oförrätter, upplevda eller faktiska. Då som man kanske bara har bestämt sig för är orsaken till en generellt sämre välfärd, eller som faktiskt är det spelar ingen roll. Och i vår tid då så attackerar man ju globaliseringen, har ju blivit en tydlig sak liksom. Och så väljer man en populistisk agenda då som har enkla förklaringar och metoder att tackla svåra problem. Det är ju så man brukar förklara. Enögda analyser. Ja, men så en mer totalitär politisk linje menar du då? Alltså som folk röstar på för att kunna konkurrera om landets rättmätiga plats på kartan typ. Det är ju en utveckling som inte är unheard of heller. Lite slarvigt och övertydligt så kan man väl liksom hänvisa till den tyska medelklassen. Inte nu, men de som satt och såg sina livsbesparingar förtvina i hyperinflation på 20-30-tal och sen tyckte att fan om inte vi skulle ta och fascista oss lite kanske. Ja, du tänker så! Så då röstar han på Nazisterna. Det här säger du då utan att säga att Trump är en ny Hitler då, kanske vi kan tillägga i Dominoeffekten podcast. Fånigt att ta det mest extrema exemplet för att stärka en tes som jag gjorde nu. Men det är effektivt. Ja, visst. Men det jag menar är ju snarast då att det här med liksom en befolkning, ett lands statusnedgång och att den då ska brytas alltså i ett dessutom demokratiskt land med valsedeln så att man går liksom antingen man går så långt ut på skalan det bara går och för att få effekt då liksom. Och det jag vet inte, det kan väl förklaras av då att det kan sätta sig i ett folkdjup det här med statusdipp liksom, att det går dåligt. Att man upplever att det går relativt sett dåligt för landet och att man inte har samma förutsättningar som tidigare generationer har haft att se en välfärdsförbättring och då blir man arg och röstar i linje med det missnöjespolitik och när populistledaren sen är på plats då, som en Donald Trump, så kan en process som återigen hade hänt ändå säkert liksom trimmas så att besluten är mer extrema och saker som nog hade hänt ändå sker plötsligt i en chockerande hög takt då. Och det driver upp volatiliteten överallt om man ska återkomma dit. Nu behöver jag prata penningpolitik här. Nej, men du pratade nämligen nyss om en totalitär politisk linje och det finns ett stickspår här vad gäller just politisering av centralbanken. Ja, just det. Myndigheternas myndighet. Det här har blivit en grej i USA. Ja, jag känner till det. Jaså? Vad känner du till? Att det har blivit det. Ja. Rättsprocesser mot ledamöter. Ja, precis, ledamöter. Självaste ordföranden till och med. Ja, Jerome Powell ska släppas inför domstol, tänker de. Det tänker jag är generellt ett dåligt tecken. Nej, men, och det här var en grej redan när Donald Trump började kritisera räntebeslut under första mandatperioden. Ja. Det var storslaget och volatilitetsskapande. Brott mot konventionen. Brott mot konventionen. På tal om då att Vita huset har behövt öka tonläget konstant för att få samma effekt. Då var det, tycker jag, ganska djärvt att en president hade en åsikt om ett enskilt räntebeslut. Och det skapade rubriker i tidningarna. Det är ingenting som man skulle skriva en artikel om idag. Nej, det är presidenten. Exakt, han skriver ju det varje gång. Så att det är ingenting jämfört med hur det har blivit nu. Alltså när konkreta juridiska processer används mot självaste centralbankschefen, som du sa, alltså Jerome Powell. Och då att när centralbankschefen sätter sig till motvärn. Han har ju varit tyst länge. Han är lite så, jag tänker mig som Kimi Räikkönen, Iceman. Det är en bara. Formel 1-förare, va? En Formel 1-förare som liksom inte har så mycket åsikter. Det är väldigt ängsligt att kolla på Formel 1. Ja, men
Mina Lite som Formel Super Bowl. 1-referenser är också ganska gamla, för det enda jag har är Kimi Räikkönen. Jag vet inte ens om kör han den här säsongen, kanske. Jag har ingen aning. Jag ser med Jerome Powell som honom, att han svarar inte ens på angreppen tills det då har gått tillräckligt långt för att han ska göra en. Anmärkningsvärt att svara också faktiskt. Ja, men till slut, så att därför är det lite extra anmärkningsvärt att han svarar. Ja, men vill du Att han berätta har den här. lite om varför det är viktigt att centralbanken är opolitisk? Det vore väl passande att Det kan hålla väl. ner. Eller man kan ju börja med att prata med när man ska prata om vad det här för med sig i alla fall. Alltså för centralbankernas oberoende, det är en av de mest fundamentala byggstenarna i modern ekonomi. Eller vad det är för storslaget att säga. Nej, men det är i alla fall, alltså i USAs fall så blir det här liksom fundamentalt för hela det konventionella dollarsystemets livskraft, skulle jag vilja säga. Okej, men varför ska penningpolitiken stå utanför politiken då? Om vi börjar där. Det kan man prata i flera avsnitt om, tror jag. Den enklaste förklaringen är att om en president bestämmer penningpolitiken så kan centralbankens verktyg användas till valfläsk. Särskilt om man är populist kanske. Särskilt om man är populist. Till exempel då enkelt att sänka räntan så att befolkningen blir kortsiktigt glad, det blir billigare att låna och leva ett tag, börsen stiger. Men inflationen och armodet som följer därav, det kommer ju först lite senare när valet är vunnet. Och det skulle kunna vara en enkel illustration om varför det blir uppmärksammat när en president börjar kritisera räntebeslut offentligt så här. Och än mer då när det orkestreras angrepp, alltså när juridiska processer initieras mot ledamöter eller ordföranden själv. För då skickas ju liksom en signal som är ännu starkare än själva konflikten. Det är ju att man försöker liksom ta sig in och förändra det i grunden. Ja, det är väl liksom ganska belagt att centralbanken är liksom det sista man rör vid innan det blir övertydligt att nu är administrationen ute och politiserar sina myndigheter. Det är ju liksom bananrepubliknivå lite grann. Ja, men, och där det brukar påbörjas en rörelse mot hyperinflation och diktatur egentligen. Nu ska vi inte säga att vad som händer i USA, men i mer instabila demokratier så är det så det ser ut. Just det. Det blir Zimbabwe av det. Och det är väl just för att om Federal Reserve kan politiseras, om spelreglerna kan ritas om på den graden, då kan allting politiseras. Inget är helt längre. Nej, exakt. Och då har vi en systemrisk som påverkar valutan, som vilar på på USAs institutionella trovärdighet. Och det finns också en till risk med om presidenten kontrollerar Federal Reserve. Vill du höra fler värdeord så kommer jag på ett nu nämligen. Värdeord? Ja. Gemenskap. Jag hade glömt bort vad värdeord var, men nu vill jag inte höra fler. Nej, jag säger gemenskap. Jag menar alltså att det är så att man främjar arbete mellan centralbanker runt om i världen delvis för själva gemenskapens skull. Saft och bulle. Saft och bulle, precis så. Men det har nämligen visat sig ganska viktigt, eller väldigt viktigt. Det är väldigt användbart att de i ledande positioner på centralbanker känner att de kan lyfta luren och ringa sin kollega på Royal Bank of New Zealand eller Norges Bank eller Federal Reserve när det är kris. Att liksom kommunikationslinjerna är öppna. Och då är det ganska viktigt att de känner varandra, att de litar på varandra. Och jag tror delvis att det därför det blev ett så stort svar när Trump släpade Jerome Powell till rätten. Just det. Och då kanske du menar det här inte helt oproblematiska öppna brevet som då skickades undertecknat av väl typ hela västvärldens centralbankschefer. Ja. Alltså man liksom tar strid för att stötta Jerome Powell då i den här striden. Och då kan man ju argumentera att då sänker de sig lite grann, ger sig in i den här politiska käbblet, sänker sig till en viss nivå. Och det kan ju kanske vara dumt. Ja, jag menar precis jag menar inte att det är så, eller så vill jag säga. Men det går att argumentera så. Men det var ju vissa sådana politiska röster. Det var en sån kritik. Jag kanske menar att det är så förresten. Det är problematiskt, det måste man kunna säga faktiskt. I så fall tycker du precis... Ska man vara obunden eller inte?
Ja, så kan man sänka sina ögonbryn och säga. Då hamnar du i samma åsiktsrum som partiledaren för det högerpopulistiska partiet i Nya Zeeland. Exakt. Som var den som kritiserade Anna Breman mest. Och man kan också resonera att men nu är det fan allvar när de gör så här. Ja, kanske. Det går att Men vrida och vända. oavsett vad man tycker om det här gemensamma svaret så var det ändå ett svar. Folk tog illa upp. Centralbanksvärlden tog illa upp av att Jerome Powell blev släpad till rätten av Trump. Det jag menar är att Inget konstigt på det. nej, det är inte bara liksom den teoretiska konsumentens förtroende som viker i händelse av en politiserad Federal Reserve, utan det är också att den här gemenskapen tunnas ur. Och det gör oss sämre rustade för nästa kris. För att Anna Breman, alltså Nya Zeelands centralbankschef, inte har alltså Trump-nominerade Fed-chefskillen Kevin Warsh telefonnummer då, menar du? Vi får se om det blir Kevin Warsh. Jag tänker att om hon ringer Kevin Warsh så skickas hon direkt till Donald Trumps voicemail. Och där menar jag att förtroendet för dollarn har tagit skada. Man vet inte om det är Kevin Warsh som är helt oberoende och tar beslut för ekonomin, eller är det Vita huset kanske som har lite där. Just det, bör man säga hej Kevin eller hej Donald? Ja. Lite grann. Ja, det kan man ju fundera på. Men om jag bara får flika in lite här då. För visst har vi sett en del lite märkliga flöden de senaste veckorna. Jag tänker att det kan ha någon sorts förklaring i det här skiftet kring dollarn, om vi ska återkomma dit. Vill du ha en enögd analys? Ja, men alla jagar ju en förklaring hela tiden. Ja. Och då blir det ju lite dumt när man ska liksom reda ut de här flödena. Ja, men det vi har sett är ju att som vi pratade om i inledningen av det här avsnittet, att kapital börjar diversifiera. Och i ett sånt här stort system, när man försöker diversifiera från dollarn, så blir flödena då helt enorma. Och då kanske man önskar sig en rubrikslång förklaring. Ja. Så att man kan sätta sig in i det fort. Snabbt. Ja. En liten puff. Och jag känner lite nu att alla förklaringar, allt med liksom förändringarna kring dollarns institutionella säkerhet, med Trump vid rodret, liksom, att det sägs vara skälet till alla spektakulära händelser som sker, eller i finansmarknaden då. Till exempel silverkraschen häromveckan kan vi ju ta upp då som ett exempel på det. Men och så får vi prata om den då. Men det är väl kul att prata om, eller? Jag har ju redan nämnt den, jag har puffat för den. Ja, det har du faktiskt. Ja, nej, men det här skedde ju då i samband med att Kevin Warsh blev nominerad av Trump till ny chef för Federal Reserve. När Jerome Powells mandat löper ut i maj. Och, ja, jag såg att det var rubriken, men det där var ju bara ett, vad ska man säga, ett skenbart samband. Ja, exakt. Det är ett skensamband. Alltså Warsh blev nominerad flera timmar. Jag vet inte om det var innan eller efter silverkraschen hade liksom inletts. Ja, men om man drar de här liksom graferna, om man tittar på silvergrafen och så Kevin Warsh mappar man in nomineringen där, så ser man att odds-grafen på Kevin Warsh. Ja, det också. Då ser man att det hände ungefär samtidigt, men det hände inte samtidigt. Exakt. Det var lite korrelation, men det var inte kausalitet. Nej. Som nördarna brukar säga. Nej. Någorlunda sammanfallande, men inte orsak och verkan. Så silverkraschen såg för mig mer ut som en sån klassisk dödsspiral. Och sådana har vi ju sett några gånger de senaste åren. GameStop till exempel. Någonting bara rusar. Och så är det ju ett instrument, alltså så det krävs någon liten trigger. Och så då sitter folk med jätteöverbelånade positioner i en marknad där allt bara kraschar. Och så blir det blir så kallad margin call. De tvingas, eller banken säljer grejerna åt dig för att återvinna sin egen säkerhet.
Men det var det ju faktiskt här, såg jag man hittar ju ofta de här mer träffsäkra och specifika förklaringarna. De enögda analyserna, de är väldigt lätta att göra med retrospekt. Ja. Och man såg då den 29 januari så såg man också att Ja, de här säkerhetskraven som... säkerhetskraven plötsligt höjdes. Ja, och det är ju sådana liksom... teorier om att det är liksom banker som konspirerar med hjälp av marknadsplatser och bränner småsparare på bål ungefär. Och det är småsparare som inte vet vad de gör och det är liksom... Det stämmer och det stämmer inte varje gång det där. Du tycker att ingen gör fel och alla är fel. Men alltså, enögd analys? Ja, det finns ju regelverk för såna här grejer också. Nu är det ingen som läser dem. Men om man hade gjort det så hade man kunnat säga att det kanske inte var en konspiration. Det kanske handlade om att liksom rädda systemets hållfasthet överhuvudtaget. Så det blir villkorat av att utlösa anarki. Att inte skriva till verket med säkerhetskravshöjningar liksom. Just det. Men det får vi ta mer om en annan gång kanske. Det kan man prata jättemycket om. Det är spännande material där med. Men inte nu. Vi sparar den. Men summa summarum kan man väl i alla fall säga att allt förklaras inte av vad Trump gör. Det var väl det som vår utläggning här skulle landa i. Och därmed så kanske vi kan börja blicka framåt och fundera på vad detta peak Trump ska föra med sig. För det är väl det här avsnittet. Ja, det kan vi göra. Ja, säger jag. Det kan vi göra. Och det blir bra. Peak Trump. Det här begreppet för ju med sig att det borde lugna sig nu, eller? Ja, det gör det väl. Eller, ja, det vet inte. Man behöver inte säga när i tiden peak Trump är egentligen. Det blir svårt att bestämma. Men... reaktionerna borde i alla fall lugna ner sig, men kanske inte riktigt än. Och en bricka jag känner att vi borde kolla lite närmare på när vi ägnat en del bandbredd åt Grönland och Venezuela senaste tiden är ju Iran, som har inte hamnat i skuggan, men det var inte en lika stor så geopolitisk omvälvning för hela världen. Kuliss det skedde i, kände jag. Du menar att Iran är dominobrickan i vår berättelse nu? Just det. Ja, vad vill du säga? Alltså när det kommer till Iran, om vi ska fundera på volatilitet, då är det ju lätt att se var den volatiliteten kommer. För det är ju då i oljan. Just det. Främst. Geopolitik i flytande form. Geopolitik i flytande form. Så du tror att det blir volatilitet i oljan? Det är väl alltid då volatilitet i oljan, mer eller mindre. Men nu har vi ju gått in i mellanårsvalet 2026. Just det, och riksdagsval är det snart också. Ja, men, det kanske inte är lika volatilt för oljan. Nej. Ja, eller USA. Tvärtom, inte så beroende av volatiliteten i oljan. Men vad vet jag? Jag tänker i alla fall att när vi ska försöka komma fram till att Trump vill ha ner räntorna. Okej. Särskilt de korta räntorna, alltså de i närtid. Ja, men det är ju sättet han har kritiserat centralbanken på tidigare. Ja, allt sammanfaller i att Trump vill ha lägre räntor när det kommer till att valåret ska liksom, man ska blidka väljarna under valåret och bryta en negativ opinionstrend. Varför vill han ha lägre räntor? För att få ordning på den så kallade levnadskostnadskrisen som ju härjat de amerikanska väljarna, så behöver man ju först och främst då få ordning på inflationen och därefter så kan man ju sänka räntorna. Och ska man ha någon sorts seriositet i det hela, då är det ju så man ska göra. Nu signalerar man ju att man vill ha ner räntorna ändå. Mitt i en levnadskostnadskris som ju bara är ett liksom demokratpåhitt då, enligt republikanska spjutspetsar. Just det. Ja. Men man måste ju få inflationen under kontroll här ju. För inflationen är fortfarande för hög i USA. Det är den. Och levnadskostnadskrisen är fortfarande kännbar. Man kan kolla på att hushåll till exempel, de kan inte spara så mycket i USA, de sparar mycket mindre än genomsnittet. Ett tecken på att det kostar mycket. Det är inte så mycket kvar i slutet på månaden. Precis. Och det enklaste sättet att få ordning på inflationen kortsiktigt, det är ju energipriser. Priset vid pump. Priset vid pump.
Och man kan argumentera då för att på kort sikt så kan man få till ett liksom strukturellt hållbart skifte i en orossituation kring oljepriset då, alltså utbudet från Iran som ju lyfts som en farhåga då. Och det är ju om det skulle bli storkrig liksom. Då kan Trump vinna väljargunst nu under mellanårsvalet. Det är ett tankespår man kan hoppa ner i. Ja, för han skulle ju det. Han skulle ju, vad sa han? Han sa drill baby drill. Ja, just det. Och så skulle han utplåna inflationen everywhere, forever. The inflation crisis was caused by massive overspending and escalating energy prices, and that is why today I will also declare a national energy emergency. We will drill, baby, drill. Ja. Lite engelska i den här podden. Ja, han skulle drilla, vilket inte går. För den drillning han först och främst basar över som amerikansk president, det är en väldigt dyr drillning. Alltså, det är dyrt att få upp den amerikanska oljan, som ju är mycket nu då, fracking, den här skifferoljan, tekniskt krånglig att få upp. Så det krävs då en högre brytpunkt i oljemarknaden för att den ska vara lönsam, annars investerar ingen och det blir ingen extra utvinning liksom. Det blir inte drill baby drill. Och sen kommer ju Venezuela in i bilden och det lyfts ju samma sak där och det handlar om olja, vilket det inte gör. För det här är olja som inte går att utvinna överhuvudtaget, för att det här, liksom, den oljeinfrastrukturen i Venezuela är ju uråldrig och usel, trasig. Så att det liksom funkar inte. Det saknas en modern infrastruktur. Ja, där. Det gör det. Det här har du skrivit om. Ja. Jag känner igen mig i dina meningar. Du har skrivit om det i Finansmagasinet. Jag har skrivit om det här i Finansmagasinet. Har du skrivit någonting om Iran i samma magasin? Jag har skrivit mycket lite om Iran i Finansmagasinet, men det kommer, lovar jag. Jag är på tårna. Ja, nej, men Iran är ju för vissa bekant som liksom en fysisk flaskhals i världens oljesystem. Ja, Hormuzsundet. Exakt, man kontrollerar det så kallade Hormuzsundet då, som är liksom ingången till Persiska viken och de stora oljehamnarna i Mellanöstern. Så man kan alltså täppa till all utförsel av olja, mer eller mindre, från de här oljerika staterna, som ju både är liksom, det är de arabiska och hela Mellanöstern. Ja, precis. Alltså arabstaterna på båda sidor om Persiska viken. Så det är en massiv makt som man dock inte Så du tänker, om man ska följa resonemanget här, så om tonläget då trissas upp kring Iran, då kommer det bli svårt för Trump att hålla oljepriserna nere. Tänker du så? Ja, och sen så är ju det här att stänga Hormuzsundet då, som ju alltid kommer på tapeten när det tjafsas där. Det är ju ett så kallat nukleärt alternativ. Just det. Ja. Det förstör för Iran och det förstör för alla. Precis. Eftersom att Iran själv då är så extremt beroende av sin energiexport för att ha någon som helst ekonomi, och det är även Kina som håller den här regimen under armarna då. De är ju beroende av det här sundet. Inte bara för att man är den största köparen av Iranolja, utan också för att man är storköpare av alla andra länders olja och gas inne i Persiska viken. Så men det finns i alla fall då en upplevd risk att Hormuz kan stängas, att Irans oljeindustri kan behöva ligga i träda för att det blir kaos och storkrig. Och det verkar ju emot Trumps önskan om att få bibehålla sin republikanska majoritet i kongressen då. Ja, för det här kan ju röra sig väldigt fort. Alltså det är bara det andas om att Hormuzsundet kan stängas. Ja, eller det blir sådana oinformerade rörelser om hur oerhört svårt det vore att göra det. Det är många om och men där. Men det är ganska lite som krävs också för att oljepriset ska sticka iväg. Ja. Och det här då att det går emot Trumps valkampanj, det är då för att väljarna inte gillar dyr olja. Ja. Och höga räntor då. Ja. För det är väl det som går hand i hand där, att skulle vi få en oljeprisrusning så skulle det jobba emot inflationsnedgången. Exakt, så tänker jag. Och därför tänker jag att det blir svårt att få till det här liksom USA-influerade regimomvälvandet i Iran. Vilket överhuvudtaget inte heller är liktydigt med att det som kom därefter skulle vara någon sorts liksom
västvänlig demokratihistoria, vilket jag tycker det verkar som att många tror. Det lutar i det här synsättet snarare åt att det nu kanske blir lättnad för regimen då till liksom alla frihetsgillande förtret. Det är ju sorgligt, men Jag tänker, det lutar åt att en amerikansk liksom, tillbakagång i liksom förflyttningarna mot Persiska viken. och det här är ju då, precis som så mycket annat, tänker jag, försvårande för Trumps fortsatta hela havet stormar utrikespolitik. Är det ett ord? Ja, det är flera ord som man sätter ihop. Ja, så kan man resonera. Han har ju jobbat då med handelskonflikter och geopolitisk press och institutionell osäkerhet där, som ökar volatiliteten som vi pratar om. För han kommer väl sannolikt behöva få ordning på levnadskostnaderna för hans väljarbas snart här inför mellanårsvalet, och då blir ju volatilitet, oljepris och räntor, det blir betydande variabler. Ja, precis, det är vad Peak Trump handlar om, från min horisont i alla fall. Att det här liksom blir... alltså man kan inte lugna havet genom att kasta sten i det för evigt. Och opinionen måste vända för republikanerna. Annars så kommer liksom... Han går emot att tappa en tvåkammarmajoritet i kongressen. Och då kommer hela andra halvan av hans presidentperiod bara handla om en sak. Det kommer handla väldigt mycket om riksrätt. Och även om... Enögd analys du kastade ut här. Ja, det var det. Men det kommer handla väldigt mycket om riksrätt. Och även om liksom möjligheterna för demokraterna att få honom fälld i en sån process är rätt små, eftersom att det krävs 2/3 i senaten, och republikanerna kommer inte att tappa så långt. Så är det ingen kul. Nej, men det är jobbigt. Han kommer vara och de har mycket att gå på, eftersom att han har varit så okonventionell och tänjt på ramverken liksom. Men så det är dels att han är lite bakbunden och får kasta sten med vänster hand istället. Men sen så tänker jag också att man kan anta att även om han fortsätter kasta sten i havet, så har marknaden internaliserat att det är det han gör nu. Alltså att han aktivt använder volatilitet som ett verktyg lite grann. Och att aktörer då har ju, sen slowbalization inleddes, eller vad man säger, den här eran efter globalization, så har ju aktörer då byggt skydd med omstrukturerade leveranskedjor. Det kickades väl också väldigt mycket igång sen pandemin, när man vissa företag i alla fall optade bort från just in time och började bygga lite lager och se över sina leverantörer och kanske sourca från olika ställen och så vidare. Diversifiera sina reserver. Och det har ju skett även politiskt då, att man ser till att det finns mer alternativa betalningssystem och allt vad det kan vara. Och plötsligt blir det ett jävla drag i att alla ska skriva handelsavtal som har förhandlats i evig tid liksom. Ja men exakt. Men det jag menar att hans vänsterhands stenkastningar gör inte lika mycket verkan heller. Nej. Och då tänker jag till exempel på EU och Indien och Kanada och Kina och sådana grejer som har varit ganska mycket i media nu på sistone. Ja, men alltså man kan i alla fall anta att alla de här rörelserna kanske leder till lite mindre dollarberoende känsla där ute. Även om man inte liksom ens kan hitta ett alternativt system omedelbart, och att den här rörelsen då av den anledningen först och främst går väldigt långsamt. Ja, nej. Nu måste vi prata makroekonomi lite. Jag tror det var precis vad vi gjorde. Ja. Absolut. Nej, men okej, men det finns ju en väldigt långsiktig dimension av att öppet uttala sig positivt för att försvaga dollarn. Alltså vilket han nu har gjort. Och den dimensionen är att USAs statsfinanser är helt beroende av dollarns roll som världsfinansens säkra hand. Ja, men utveckla gärna. Vi har typ gjort det redan. Alltså, vi har bara inte riktigt tagit det hela vägen in i mål. Men det kan finnas en kortsiktigt rationell logik i att saluföra en politisk strategi om att stärka inhemsk industri,
att pressa handelspartners och att omförhandla villkor genom att sänka dollarkursen. Alltså, men samtidigt så nöter ju det här ner den struktur som gav USA sin unika ställning i världen till att börja med. Just det. Det är ju det här att många tänker att USAs största exportvara, det måste ju vara typ ritningar på chip. Eller olja kanske. Men det är det ju inte. Det är ju skuldsedlar. Det är statsskuld som är den största exportvaran kan man säga. Och där är man ju i förlängningen då i en position där man kan finansiera sin enorma, alltså helt unikt stora statsskuld, sina underskott. Därför att man har den här omdebatterade möjligheten att trycka statsskuldsedlar, sälja dem och kunna finansiera de här enorma underskotten. Det är liksom någonting som bara USA har för att man har dollarhegemonin att falla tillbaka på. Makroekonomi, ja. Och det funkar ju uppenbarligen fortfarande. Men jag menar att om... jag höll på att säga prosit. Du hostade. Jag hostade. Men du hostade bort från micken så folk kanske inte fattar. Det blev ett litet paus. Men det jag menar, det här funkar fortfarande uppenbarligen att folk köper skulden. Men om dollarn försvagas strukturellt, alltså inte genom en kollaps utan genom en långsam och gradvis rörelse där världen börjar då lite långsamt diversifiera sig bort från dollarn. Då betyder det samtidigt att USA tappar det, eller delar av det privilegium som är att kunna finansiera sig i alla fall billigare än alla andra. För det blir lite effekten av att man är en säker hand där alla vill placera sina pengar. Det är ju att räntorna trycks ner och allting blir något billigare än vad marknaden egentligen skulle sätta det till. Och nu när liksom, allt det här börjar ifrågasättas så kommer vi ju tillbaka till att världen inte lika självklart längre vill äga amerikanska tillgångar överlag. Inte bara statsobligationer liksom. Och då blir det inte lika lätt för USA att förlita sig på och ha en helt unik ställning liksom. En helt unik roll där man kan låna mycket som helst utan att räntan stiger så värst mycket. Det är ju det som är finessen då. Och alltså den naggas i kanten när världen plötsligt inte längre vill subventionera USAs upplåning då genom att återinvestera dollar i USA. För det är så det funkar då. Och att oljepriset till exempel då är i dollar och man brukar säga att 9 av 10 transaktioner på världsmarknaden sker i dollar och det här är då pengar som till syvende och sist hamnar i centralbanker och dit nationella banker växlar in sina pengar och så köper centralbanken sen amerikanska statsobligationer för att parkera dem mot och liksom urholka dem i inflation. Det är liksom hela dollarrecirkuleringen. Ja, det här är kanske lite stökigt att förstå kanske. Ja, men jag tänker att om en stor del är också att om investerare börjar då ifrågasätta om USAs totala skuld är hållbar. Alltså om politiken är stabil och om inflationen är under kontroll och om dollarn verkligen kommer fortsätta bli dominerande, det som du tog upp precis, då minskar ju då också viljan att parkera sina pengar i amerikanska tillgångar. Inklusive då amerikanska statspapper. Och det skulle få oerhörda konsekvenser för USA. Ja. Alltså även om det saknas alternativ till dollarn så skulle det få oerhörda konsekvenser för USA. Och vi pratar ju nu, när vi pratar sådana här så tycker jag att det är viktigt att det skulle få oerhörda konsekvenser även om det var på marginalen i den riktningen som vi skulle röra oss. Alltså det krävs inte att det är så att vi imorgon så flyttar vi alla våra tillgångar, det är inte det vi pratar om. Men om det här är en rörelse som precis har inletts och kommer fortsätta åt det hållet, då får det oerhörda konsekvenser. Ja, alltså om man ska slänga sig med liknelser och sånt som folk kanske kan ta till sig så kan man ju kanske säga att USAs ränterabatt riskerar att bli lägre. Om man ska liksom likna det vid bolån typ. Kul. Och med det liksom helt ojämförligt stora skuldberget som USA har byggt upp och verkar vara beroende av att fortsätta bygga upp. Alltså, då kan man förstå då kanske att det blir betydande ganska omedelbart om rabatten försvinner. Men ingen krasch? Ingen krasch. Vi vill ju gärna förstå saker i termer av liksom så här plötsligheter.
Ja. Plötsliga krascher och kriser och kollapser. Att allt liksom byggs upp inför en sån häftig kriskollaps. Men så kommer det nog inte bli, utan och då just för att det saknas en annan likvärdig infrastruktur i nuläget att parkera pengar i. Så dollarrecirkuleringen som den kallas, som är liksom möjliggöraren för att USA kan ha sin ränterabatt, den kommer nog fortsätta. Men det har friskats upp diskussioner om alternativen till det här nu, och att de bör sättas upp då. Guld! Ja. Guld! Jag tänker att många skrek. Ja, det har många skrikit, och det är väl också delvis rätt och kan vara en delförklaring till den makabra guldprisutvecklingen. Men det här är ju mer fragmenterat än så då. Jag pratade med Internationella valutafondens före detta chefsekonom för några veckor sedan. Klart det är det. Ja. Sånt jag gör nu för tiden. Nej, men han tycker ju då att euron måste ju naturligtvis ha en roll att spela. Lillebrorsan. Så det är Oliver du intervjuar istället Nej, för mig? det är Olivier Blanchard. Ja. Nej, men jag var oerhört nöjd att få till med den intervjun som var i Finansmagasinet. Jag vill då lägga här i någon form av liten disclaimer att jag jobbar ju som makroekonom. Ja. Jag har aldrig fått en intervjuförfrågan från dig. Nej, det stämmer. Vad är ditt problem? Nej, men rimlig invändning från Olivier. Att euron kan ha en roll att spela. Men vad tycker han är problemet? Problemet är att det saknas statsobligationer att parkera pengarna i. EMU har inga statsobligationer på det här sättet. Man lånar ju liksom inte upp gemensamt i EU. Ja. Det är lättare när man är en stat. Alltså en federal faktor liksom. Det är ju inte EU. Det är en splittrad samling länder som tjafsar med varandra. Grexit. Ja, men det är ju kort förklarat vad EU är liksom. Men det här går att... Man försöker samordna, men man tjafsar väldigt mycket också. Går det att lösa? Vad säger Oliver? Ex-IMF-chefsekonomen Olivier, han tycker att det är klart att det gör. Det går att lösa ganska enkelt då med villkor och olika former av liksom tak och öronmärkningar och sånt här. Och han menar också att det går att konkurrera med amerikanska alltså det här med tak och öronmärkning, det är ju för att liksom råda bot på käbblet och risker då. Men det går också att konkurrera med amerikanska statsobligationer på en mycket lägre nivå än att komma ikapp liksom hela marknadens storlek då. Så han menar att en marknad på 5 000 miljarder euro i euroobligationer, då kan man på allvar konkurrera med den amerikanska statsobligationsmarknaden som ju är på 27 000 miljarder dollar. Okej, men 5 gånger så stor. Ja, precis. Så det viktiga variabler då, det är att utgivningen blir permanent, förutsägbar, så att man liksom tar upp skuld löpande snarare än att... Man har ju gjort såna här operationer, men det har ju varit då för i kris, när det blir pandemi, återhämtningsfond och såna här grejer. Men det är viktigt då att det blir löpande. Då kommer folk titta åt EU, menar han, eller euron. Och framförallt då när USA håller på. Är det så att vår största liksom exportvara eller styrka i EU kommer vara den evigt hatade byråkratin? Alltså att spelboken inte förändras här. Men alltså... För att du sa här att det viktiga är att utgivningen blir permanent och man liksom vet vad man företar sig. Ja, men det kan ju finnas en funktion då med att EU försöker liksom fortsätta vara regulatorisk världsmakt liksom. Att man ska reglera och vara myndighet liksom. Och det kan ju vara bra om man ska få igång en obligationsmarknad, tänker jag. Som dessutom kräver en jävla massa regler för att det överhuvudtaget ska gå. Men sen så kommer det ju naturligtvis bli, som med allt annat som gäller EU, krångligt. Ja, det kommer det. Men är det sannolikt då? Jag vet inte. Det har ju varit tabu kring det här forever. Och det som jag sa då, de här landsriskerna liksom, det finns ju massor med så kallad moral hazard. Eller hazard. Jag har aldrig lärt mig det där. Hazard, ja. Men moraliska risker då, det är vissa högt skuldsatta länder. Vi vet vilka de är. Det är en sydeuropeisk grej. Man skiter i och liksom fiskal ordning och reda. Men det är många som det har liksom bara förskjutits lite grann.
Grekland har ju, de har fått det mycket bättre. De har verkligen klättrat upp och blivit nordeuropeer. Ja, nu är det Frankrike som ska välta istället. Absolut. Men att det har varit en långvarig trend. Man väljer liksom politiker som lånar ihjäl hela unionen. Ser man framför sig då att det skulle sluta med om man hade en gemensam skuldupptagning. Ja. Samtidigt som man har då mer fiskalt ordningsamma och ansvarstagande nordeuropeiska länder, frugala tråkmånsar, de får då bära kostnaden i ett sånt här system. Men det menar ju då Olivier Blanchard att sånt här kan man ju hantera med ramverk och upplåningsgränser och öronmärkningar då. Så det, enligt honom så handlar det snarast om det måste finnas en politisk vilja. Mm. Och han avslutade min intervju med att säga hellre nu än senare. Oj. Men det verkar ju ändå som att det kan finnas den viljan nu. Den kommer nu. Att liksom samordna EU och verkligen bilda enad front. Så det inte OS-invigningen, tänker jag. Vad fan är det här för hopp? Nej, det gjorde jag i och för sig inte. Nej, det gjorde inte jag heller. Men jag såg på sociala medier att J.D. Vance blev ju remarkabelt utbuad, naturligtvis. Vi har ju svårt att sätta fot i Europa efter att han var i München och skåda. Det är din tvåögda analys på att den politiska viljan för ett gemensamt euro-obligationsprogram finns. Ja, det är så jag kommer ner på jorden med den prognosen. Helt enkelt. Nej, men det är lite larvigt. Men när det nu då framkommer en sån här liksom transaktionell linje ändå då, och det pratas väldigt mycket om att det måste ju vara dit de är på väg, att de ska börja liksom använda sin liksom monetära makt, alltså dollarhegemonin i världen, att alla råvaror prissätts i dollar och att den här recirkuleringen av dollar möjliggör för USA att vara evigt skuldsatta. Liksom. Man riktar spjutspets mot det. Diskussionen kommer allt längre in i det där. Då är det liksom uppenbart lättare för EU att dra jämnt internt. Alltså till och med Frankrikes och Italiens och Tysklands alternativ för Deutschland, liksom, att de till och med på ganska liksom, alltså hårdföra högerpopulister som nu då liksom med emfas hatar vad USA gör. Det fanns inte på bingobrickan när Trump satte sig vid rodret i Vita huset för ett drygt år sedan. Vi är inte riktigt redo för det, tror jag. Och nu är inte de EU-vänner på det viset, men det luckrar nog ändå upp. Liksom. Och jag skulle säga att det finns liksom ett bättre diskussionsklimat för att nå framåt i den här frågan. Och det vore ju en helt epokgörande grej för EMU och hela det finansiella monetära systemet om man kommer i mål med en sån grej. Men den som lever får se. Det kan vi väl göra. Det får vi försöka göra. Jag skulle vilja väga in några slutord här rörande peak Trump. Scenen är din. Är det så, så man gör i en podd? Jag vet inte. Räcker upp handen. Nej, men okej. Den senaste månaden här, alltså parallellt med att vi har drunknat i Grönlands nytt och venezuelansk presidentkidnappning och Davos och allt vad det nu har varit, så har vi sett en del rätt okonventionella inrikespolitiska drag från Trump som jag tycker pekar ut riktningen lite grann. Vad tänker du på? Ja, men jag tänker på när han till exempel presenterar ett räntetak för amerikanska kreditkort. Just det. Och det är ju som att det kom till honom i en dröm också. Ja, vad det skulle säga. Ja. Jag tänker också på en annan dröm är hur han beordrade statligt sponsrade bolåneinstitut, Fannie Mae och Freddie Mac, att köpa upp bolån till ett värde av $200 miljarder. Och när jag säger att det är som att det kom till honom som en dröm, så är det ju för det kommer så otroligt plötsligt och så ska det ju införas på över natten ungefär. Ja. Eller nästa dag liksom. Ja, men det är att kasta stenar i sjön. Ja. Det här med bolånegrejen, det är också en sån här, det pressar ju bolåneräntorna. Och då använder han sig av de här två bolåneinstituten Fannie Mae och Freddie Mac som är statligt sponsrade då efter finanskrisen 2008 när de togs över. Och då kan man göra det. Och vad var det? Han pressade de faktiska bolåneräntorna med 0,25 procentenheter. Ja. Så en räntesänkning i en president. Han fick in det. Politisk penningpolitik.
Ja. Absolut. Jag ser att du också vill. Ja, men jag tänker på, det finns ju också den här, han införde begränsningar för finansiella institut att köpa bostäder för uthyrning. Vilket ju är i praktiken en insats mot Blackstone, riskkapitalbolaget, som har gjort det här till en lukrativ affärsmodell som ju samtidigt då driver ut förstagångsköpare, alltså average Joe and Jane, från att ta plats på bomarknaden. Men det är inte... Sinkar den amerikanska drömmen och så vidare. Nej, det låter ju bra, men det är ju inte helt okontroversiellt att förbjuda det. Alltså. Nej, det är inte okontroversiellt att förbjuda det. Det är rent av olagligt. Sa i alla fall Claudia Sam, som jag intervjuade ganska nyligen. Sluta, det är väldigt fånigt att nämna på så här. Ja. Det var... Men jag vet att du gör det framförallt mot mig. Ja, just för att du inte har någon vad är det? En lågkonjunkturindikator i ditt eget namn som Claudia Sam har. Nej. Ja. Det kan ju du fundera på varför du inte har det. Nej, det vill jag inte fundera på. Men i alla fall så, hon sa att det här är ju inget att diskutera det här. Hon är gammal Fed-ekonom, ska man säga. Ja. Så man kan väl anta att hon har koll på ramverket. Liksom. Hon tycker att det här är ju olagligt. Hon säger det här är ju rakt av olagligt. Alla är överens om det. Presidenten har inte auktoritet att göra såna här grejer. Ja. Säga att liksom, jaha, då stryper vi kreditkortsräntorna. Och så får vi se. Får vi ordning på levnadskostnadskrisen. Ja, det blir ju jättebra. Så det här... Det är lite okonventionell finanspolitik som banker och kreditkortsutgivare tycker är lite det kan man anta att de tycker det är lite. Men varför pratade... Var det därför du ringde Claudia Sam? Nej, det var faktiskt det här med Feds oberoende som vi pratade om då. Okay. När Powell blev stämd av justitiedepartementet. Var hon en del av centralbanksgemenskapen? Det är inte längre, men ja, ändå. Informell medlem av centralbanksgemenskapen. Ja. Men du, mellanårsvalet närmar sig. Och med det kommer Trump behöva attackera plånboksfrågor som man redan har krattat för. Och nu blir det tråkigare. Lämna den globalpolitiska arenan lite. Ja, i vår spaning. Lite kanske. Så från min horisont så är Pig Trump mindre geopolitik och mer tråkig inrikespolitik. Och boräntor och hyror och begränsningar och svartmålning och bensinpriser och liksom politiskt käbbel, tänker jag. Allt hela hans kampanj personifierad av de frågorna. Allt handlade ju om det i presidentvalskampanjen. Så det blir lite tillbaka till det kanske. Ja. Livet ska bli billigare. Ja. Och USA ska sluta dra på sig kostnader. Ja, precis. Inga mer forever wars ändå, kanske det slutar med. Och minska statsskulden, ja. Det var ju en grej som inte riktigt har agerats på, i det korta i alla fall. Nej. Och det är liksom, det är mångdimensionellt och kaotiskt och jobbigt det här. Och vi kommer aldrig i mål, känner jag. Men det är väl kanske inte gjort för att man ska komma i mål heller, när man diskuterar sånt här. Men jag antar att det här kommer att liksom gå att kalla för en epok ändå, vad det lider. Det här året vi haft och det finns väl liksom inga bestämmelser för vad en epok ska vara. Nej, vi bestämmer det bara. Ja. Peak Trump-epoken. Det är mindre geopolitik och mer se om sitt eget hem. Ja, tänker jag. Vet du vad det betyder förresten? Att vi får det lite lugnare, lite mindre att prata om kanske. Lite tråkigare. Färre podcastavsnittsupplägg. Passar ju väldigt dåligt när man precis startat den. Väldigt dåligt. Nej, men jag tänker att det framförallt det, men det betyder också att det blir mindre negativt för dollarn, tänker jag. Jaha. Du vill inte prata med, men det blir en makroekonomisk spaning här ändå. Ja, jo men tack. Ska du ta det var en kort makroekonomisk spaning. Nej, men dollarn har ju tagit väldigt mycket skada av den geopolitiska osäkerheten. Alltså den har ju inte kunnat agera som den här säkra hamnen som den har varit traditionellt, utan när volatiliteten i världen med Grönland, med Venezuela, med Davos och så vidare, så har man sett och alla Vita huset-utspel innan dess och attacken mot centralbanken, som har ju sett att dollarn har tagit väldigt mycket stryk. På ett års sikt så har kronan stärkts i närheten av 20% mot dollarn. Och det är framförallt en dollarförsvagning som då har skett. Och jag menar, när
Trump är bakbunden och kastar stenar med vänsterhanden. Och folk har vant sig och skyddat sig mot volatiliteten som han har använt som verktyg. Då betyder det här, när det blir då mer se om sitt eget hem också, så betyder det att han kan inte vara ute och störa lika mycket på marknaden. Han kan inte sabotera för dollarn på samma sätt. Han kan inte få igenom lika mycket stora geopolitiska omvälvande insatser. Och det tänker jag är mindre negativt för dollarn än den typen av rörelse. Det var min makroekonomiska spaning. Ja, tack. Hur ter sig peak Trump-epoken för dig, tänker jag? Ja, men som en allmänhetens existentiella osäkerhet kanske. Inte för mig personligen. Alltså, Inte personligen, nej. För jag tycker ju den är lite överdriven, den här epoken kanske. Det var ju du som kallade den en epok. Men vadå, det kan det väl vara. Ja, just det. Ja. Men det är ett läge där liksom politik som lovar kontroll blir liksom mer attraktiv. Och då kan det ju vara så här, tänker jag. Och när stabilitet blir en bristvara så blir liksom kontroll attraktiv. Ja, och då blir det volatilitet. Och då kan man också säga att allt känns så ryckigt för att det här är liksom en fas av omförhandling och sådana kan vara stökiga. Särskilt när man gör det på liksom, ska man säga, real estate New York guy sättet hela tiden. The art of the deal och så här. You're fired. Och det kanske ibland behövs för att det ska vara liksom system i behov av förändring ska förändras. Men det behöver inte betyda att det är det kaosartade kraschslutet på systemet för den sakens skull, tänker jag. Det var liksom oväntat hoppfullt här i slutet. Jag såg ett litet leende också. Ja, men då tror jag. Eller? Det tror jag inte. Nej. Men då kanske vi stannar där. Vi stänger utan att bli för högtidliga av oss. Vi stänger dominoeffekten avsnitt 1. Så hörs vi igen om en vecka, förhoppningsvis. Ja. Bra. Hur gick det här, tycker du? Helt okej. Ja, tycker jag också. Bra. Hej då. Hej. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.